Enligt förslag på föredragningslistan Punkt 4 -15, debatt med anledning av interpellationssvar. Kammaren övergår nu till att debattera statsrådens svar på ledamöternas interpellationer. Och vi börjar med finansminister Magdalena Andersson, Socialdemokraternas, svar på interpellation 189 av Kjell Jansson, Moderaterna, angående förstärkning av Tullverket. Ordet går först till finansminister Magdalena Andersson. Varsågod! Fru talman! Kjell som har frågat mig vilka konkreta åtgärder jag kommer att vidta, utöver de förslag som presenteras under 2020, för att rusta Tullverket och gränsskyddet under kommande år om jag har för avsikt att stärka Tullverket med betydligt mer personal för att säkerställa att kontrollen stärks vid våra gränser för att stoppa stöldligorna och den allvarliga smugglingen. Utländska brottsnätverk ska, inte, ska märka att Sverige inte accepterar att de kommer hit för att begå brott. Regeringen gav därför 2018 Polismyndigheten, Tullverket och Kustbevakningen i uppdrag att utöka arbetet mot utförseln av stöldgods. Uppdraget har bland annat resulterat i gemensamma ut Utsättningar, ett betydligt mer samordnat och ökat underrättelseutbyte, gemensamma operativa grupper vid gränspassager, ökat brottsförebyggande arbete, utökat samarbete med andra berörda myndigheter samt konkreta resultat såsom ingripanden, brottsanmälningar, beslag och avvisning av kriminella personer utan rätt att vistas i Sverige. Uppdragsmyndigheten har uppgett att de kommer utveckla samarbetet ytterligare. Regeringen har i senaste tiden lämnat förslag som ytterligare kommer att stärka Tullverkets förmåga i den brottsbekämpande verksamheten. Sedan den 1 november kan Tullverket utreda brott som består i innehav eller bruk av narkotika, innehav av dopningsmedel eller innehav av hälsofarliga varor. Sedan den 1 december i år gäller skärpta straff för vapensmuggling. Det innebär att Tullverket kommer kunna använda sig av fler tvångsmedel när det gäller just vapensmuggling. Den 12 november fattar regeringen också beslut om en proposition där Tullverket föreslås få utökade möjligheter att lägga postspärrar i post och kuriflödet. Förslaget innebär att Tullverkets möjlighet att använda sig av postspärr utökas från att tidigare bara omfatta narkotika till att nu även omfatta skjutvapen, explosiva varor och ammunition. I oktober skickade Finansdepartementet också ut en promemoria på remiss där det föreslås att Tullverket ska få utökade möjligheter att ingripa vid misstanke om till exempel människosmuggling, penningtvätt eller utförsel av stöldgods. Tullverket har fått stora anslagsökningar under de senaste åren, både varaktiga medel och engångsvisa förstärkningar. 2018 gav regeringen Tullverket 115 miljoner varaktigt för att stärka närvaron vid gränsen. den största förstärkningen av Tullverket på tio år. Samtidigt fick Tullverket dessutom en engångsförstärkning med 72 miljoner kronor för inköp av teknisk utrustning och för ökade kontroller i postflödet. 2019 ökades anslaget varaktigt med 90 miljoner kronor för att användas till exempel för att stärka gränsskyddet och att anställa fler tulltjänstemän. 2020 fick Tullverket ytterligare en varaktig ökning med 110 miljoner kronor och dessutom en engångsvis ökning med 10 miljoner kronor för att öka närvaron vid gränsen, och 2021 ökas anslaget varaktigt med 127 miljoner kronor. Sammantaget har de åtgärder och satsningar som regeringen gjort med för att Tullverkets förmåga att agera vid gränserna har förbättrats. Tack Tack, så mycket. till Kjell Moderaterna. talman. går ordet till interpellanten Kjell Jansson, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag vill börja med att önska finansministern god fortsättning på nya året och tacka för svaret. Finansministern svarar att hon har för avsikt att stärka Tullverket med mer personal. Så långt bra. Frågan återstår då om personalen får större befogenheter också att ingripa. Det räcker inte att vara många fler om man inte får göra något. Det är ju det som har varit stora problemet för tullen under många år, att de har fått bara stå och titta på. Bland annat i hamnarna, när man kommer med skåpbilar fulla med stöldgods som åker ut. Jag har tidigare ställt frågan till Morgan Johansson justitieministern 2019 ärendet Han svarade att det här var inget stort problem med utförsel av stöldgods i hamnarna. Under hösten frågade Mikael Damberg, inrikesminister. Han tog frågan på stort allvar och berättade då här i kammaren att det var en proposition på väg upp som vi nu ser är på väg. Från det känns som att regeringen har svängt i frågan under åren. Under tid. Det var ju allmänt känt tidigare att det var väldigt dålig koll vid våra gränser, exempelvis vid Arlanda. När man, kom hem och, och när man kommer hem ser man i bästa fall ser man någon tullare mycket sällan någon gränspolis. Väldigt öppet, bara gå rätt igenom. Det är inte som man kommer till andra länder, att man får visa pass och så vidare. Och Det är viktigt att ha koll på personer vid gränserna. Alla är ju inte EU-medborgare. Bilar som kommer till Sverige via färja eller Öresundsbron brukar få ta feber nu i pandemitider. Samtidigt kan det ha 40 kilo kokain gömt i bilen utan att någon ens tittar eller kontrollerar fordonen. Det är dagens verklighet. Det är i princip svängdörrar vid våra gränser för närvarande. Detta har skapat att vi inte har kontroll och koll på vilka som kommer och befinner sig i landet. Därför bör det införas starkare gränsskydd och biometrisk kontroll vid våra gränser för att säkerställa vilka individer som befinner sig i landet. Fru talman! Sammanfattningsvis kan vi konstatera att gränsskyddet är under all kritik och att det, att det har funnits ett lättsinne hos regeringen över tid. Välkomna till bank och matlandet Sverige! Här är alla välkomna. Att gå och ta ut bidrag av alla sorter dag ett utan motprestation. Dag ett utan motprestation. Det strategiska underrättelsearbetet måste också stärkas. Tullen måste få utveckla samarbetet med övriga länder, som även utanför EU. Finansministern brukar säga vid ett flertal tillfällen att staten behöver bli starkare. har vi hört nu i pandemitider. Varför vill stadsrådet och regeringen ha en starkare stat men inte en starkare kontroll över våra gränser? Den frågan tycker jag är befogad. Idag opererar internationella ligor i Sverige med stölder båtmotorer, finare bilar med mera och gör inbrott såväl villor som fritidshus, väl organiserat av ligorna. Tack, fru Talman. Tack så mycket, finansminister Magdalena Andersson. Varsågod! Eh, fru talman! Jag fick den konkreta frågan varför jag inte vill ha starkare kontroll vid våra gränser nu när jag vill ha en starkare stat. Eh, nej men, frågan är helt fel ställd. Eh, jag har ju arbetat hårt för att vi ska ha starkare koll och kontroll vid våra gränser. Det är därför jag har gjort det största tillskottet till hullverket på över tio år, mer än vad alliansregeringen gjorde på sin tid, och därutöver gjort mycket omfattande tillskott till polisen och gör nu en historiskt stor utbyggnad av polisen också. Därför att polisen har ju en viktig, väldigt viktig roll i det här. Om vi pratar om stöldligorna så har vi just nu skickat ut en promoria på remiss för att öka tullens befogenheter. Det är ju inte så att tullen idag står och tittar på, utan de ringer ju till polisen om de misstänker stöldgods. Och sen kommer, ska polisen komma. Men här har vi en promoria på remiss för att se om vi ska ytterligare stärka Tullverkets möjligheter. Men jag tycker att det är bäst om godset inte skäls överhuvudtaget. Och därför är det viktigt att polisen, som ska stävja brottslighet, kan ta fast, säkerställa att brotten aldrig begås och om de begås ta fast de brottslingarna långt innan de kommer fram till Sveriges gränser. Och Det är precis därför som jag har jobbat åt under mina år som finansminister för att göra mycket omfattande satsningar på tullen och polisen. för att Vi ska ha ordning och reda vid gränsen, och vi ska ha koll på, vi ska ha koll på vår, våra tillhörigheter och polisen ska ta fast de kriminella. Tack. Kjell Jansson, Moderaterna, varsågod. Tack, fru talman! Jag tänkte ta upp lite exempel här som är från min hembygd i Roslagen. Där kommer nu ut, ofta från andra sidan Östersjön, från Baltikum i klartext, och gör rider med inbrott i sportstugområden och i villor samt stora stölder av båtmotorer på varv som vintertid är relativt obemannade under hösten. Man går dit och har skärbrännare med, skär bort motorerna hela och hela akterspeglarna borta. In i skåpbilarna med, med stöldgodset, och sen åker man hem. Vissa enstaka tillfällen har färjan hem sett det här och bara eh, laxer mitt ute i leden och ring polisen som man kommer och tar dem på bar gärning. Men det är enstaka tillfällen. De här ligorna opererar fritt idag. Och får ta med sig stöldgods ut. Därför så välkomnar vi den nya lagen som kommer. Den välkomnar vi stort. Det kan åka hem med stöldgods utan problem tack vare i princip noll koll vid, vid hamnarna, trots att det finns stark misstanke om att det har stöldgods i sina skåpbilar. Mitt förslag är att man tullen får befogenhet att öppna alla skåpbilar och inventera dem, varenda en. För, att ta koll. för Det är även större grejer som ombord på skåpbilarna. Det behöver inte bara vara båtmotorer. kan även vara fina sportbilar och dyrt. Vi måste få stopp på det här. Och internationella ligorna måste faktiskt förstå att det går inte går att härja fritt i Sverige. Vi måste ha mycket bättre samarbete, gränspolis och tull. Och jag förstår ett nytt lagförslag på väg fram. Med det här som vi ska behandla på utskottet i skatteutskottet på torsdag. Men min fråga är varför har regeringen inte lyssnat på oss moderater tidigare i den här frågan. Vi har ju bråkat om det här i flera år. Vi har motionerat år efter år efter år om det här, och allting har bara avslagits i en smäll här i kammaren. Det är någonting vi är besvikna på. Det här borde man ha tagit på allvar långt tidigare. Det här har ju pågått faktiskt ganska många år nu. Minst 10-15 år tillbaka i tiden. Tullens resurser behöver förstärkas, både personellt och med större befogenheter. Och det ska bli intressant att se vilka befogenheter som kommer vad de får göra nu. med det här. Om de ska ha polis stationerat i sina hamnar, eller om de ska ringa på polisen när de har öppnat en bil och vet att det är stöldgods? Det här blir mycket intressant att se tillämpningen av det här hur det kommer att funka. Och Australien är ett land som kulturellt är väldigt lik Sverige. Där har man ju extrem kontroll vid sina gränser. Det är ett program man kan titta på på tv, Gränsbevakarna. Så det är intressant att se hur man röntgar bilar, allt gods som kommer in och även bagage vid flygplatser. På så vis får man stopp på mycket narkotikasmuggling och dyligt. Det är kanske är någonting vi borde börja pröva i Sverige och titta på hur de gör. Där har man ett starkt gränsskydd, man röntgar gods samt personliga tillbehör. Kontrollen vid våra gränser är starkt begränsad. När man kommer hem vid Ålanda kan man konstatera att det är väldigt få som blir stoppade och kontrollerade. Det gör att bland annat knarker flödar fritt in i Sverige, och mycket olagliga vapen också. Tack för Tack för så mycket. Finansminister Magdalena Andersson, varsågod. Talman. Jag delar verkligen Kjell Janssons uppfattning att det här med stöldligor har varit ett problem i säkert 10-15 år. Frågan man då ställer sig är varför alliansregeringen inte gjorde mer åt det här. Varför lämnar man över ett tullverk till en socialdemokratiskt. Ledda regeringen med alldeles för lite resurser samtidigt som vi hade stora underskott i statsfinanserna. Så det var väldigt svårt de första åren att snabbt kunna förstärka Tullverket. Men så fort vi fick ordning på statsfinanserna, vi hade resurser så att vi kunde också börja bygga upp samhället och stärka samhället så sätt öka tryggheten, Men då var ju Tullverket ett av de områdena som regeringen också prioriterade, tillsammans med polisen. Och där är jag lite svårt att förstå Moderaternas liksom fixering vid att man ska stoppa stöldgodset vid gränsen Alltså jag tycker att man ska stoppa tjuvarna innan de tar varorna. Det tycker jag är liksom bättre. Och därför så var vi ju först med att bygga ut, starta en stor utbyggnad av polisen. Men det är klart, det fanns inte så många poliser att anställa. Det berodde också på alliansregeringens politik, när man moneterade ner polisutbildningen. Och därför har vi mer än fördubblat antalet poliser som utbildas för att vi sen ska kunna anställa dem och stoppa stöldligorna innan de självarna varorna. vill jag bara säga att Kjell som påpekar hur det ser ut när han kommer hem vid Arlanda. Då vill jag ändå säga att tullen jobbar väldigt mycket underrättelsebaserat. Det är deras, deras bedömning är att det är ett väldigt effektivt sätt att att arbeta på. Så att Man försöker ha koll på vilka plan och vilka individer som man ska gå på snarare än att så leta efter en, hål, en, en nål i höstacken. Och det är tullen som har utvecklat denna metoden. och det är för att de bedömer att det är det mest effektiva sättet att stoppa olaglig införsel av till exempel narkotika. Tack! Kjell Jansson, Moderaternas slutanförande, varsågod. Tack, Fru talman! Finansministern! Vi kan börja med Sveriges ekonomi. När den borgerliga regeringen slutade 2014 ekonomi var mycket god. Om finansministern har hyggligt minne så upplevde vi en finanskris 2008 som var väldigt besvärlig att hantera, vilket tidigare finansminister Anders Borg gjorde föredömligt. så bra så att hela Europa tittade på honom vad han gjorde, och gav honom massa utmärkelser. Så att ekonomin var inte så dålig som finansministern hävdar. Vi hade låg statsskuld då också amorterade. Men under finanskrisen lånades pengar upp, med all rätt, för att rädda välfärdssektorn. Så var det. Exempelvis som man gör nu med pandemin att man ger stöd till kommuner och regioner. Självklart är det bra att ta kyvan innan de kommer vid gräns. Men det finns inte närhetna närheten av poliser som förklarar det idag- Ska de vara ute i vända buske i fritidshusområden och dyligt och områden, Det är helt orimligt. Det är en, det är en önsketänkande som är helt, inte står i proportion med verkligheten. Det är, har varit lättsinne under alla år med det här med, med tullarna, och utförsel och införsel. Och därför tycker jag att det välkomnar all förstärkning som görs. Det är bra, men det är för sent och för lite. Tack, fru Talman. Tack så mycket, finansminister Magdalena Andersson. Slutanförande, varsågod. Fru talman! Nej jag delar helt uppfattningen att det, att det hade varit bättre om man hade arbetat aktivare mot stöldligorna redan under alliansåren. Att Det hade varit betydligt bättre. Men nu gör ju regeringen mycket åtgärder för att förändra lagstiftningen, för att stärka polisen, för att ge tullen ytterligare befogenheter men också ge tullen ytterligare resurser. Jag som säger att polisen inte ska inte varenda buske, och det menar inte jag heller. Men däremot så kan jag ju, med fler poliser, är det fler som kan jobba underrättelsebaserat Det är ju det mest effektiva sättet att stävja eh, brottslighet. Ska något om de offentliga finanserna? Så jag har ju inte kritiserat alliansregeringen för vad man gjorde under själva finanskrisen. Men däremot var det ju så under 2013 2014, då tappade man greppet om statsfinanserna. Och när man lämnade över så var ju underskottet i de offentliga finanserna, det strukturella underskottet, betydligt större än under själva finanskrisen. Det har jag kritiserat och det tycker jag själv är problematiskt. Och det gjorde att jag fick inleda min bana som finansminister. att För tredje gången av möjliga socialdemokratiska finansminister efterträder moderata regeringar där Moderaterna mig. Tredje med en att det man inleda med att se äh, till att citerat, återställa ordningen och reda i statsfinanserna. Det gjorde jag. Och efter det så fick vi möjlighet att också få loss resurser för att kunna satsa på tull och polis. Tack för det och därmed var debatten med anledning av interpellation 189 av Kjell Jonsson Moderaterna angående förstärkning av tullverket avslutad.